Hallå YouTube, välkomna till en ny Rocket League här på Kebs och Kebab. Idag så har vi också internetproblem till höger, säger jag. Eller har du med dig? Jag missar bollen. Men ja, Rocket League på schemat. Jag passar dig. Vi ska se om Kebs kan, vilken var det? Diamond du skulle upp till, va? Ja, det vore gött om något. Tar du den, Kebbe? Nej, ja, ta den Kebbe. Okej. Okay. Ja, jag ser det. Var det fake med eller? Jag skulle upp till Diamond igen, ja. Är du nära eller? Där passar jag dig. Ja, det var bra pass. Mm. Skjut inte in den till dem. Ja, jag fintar den. Kör. Ja, kör du, ta den. Ada, så var vi rullar. Nice. Du försökte sno mitt öppna mål. Nej, alltså. Jag ville bara ha mål. Jag har ju den där. Du sa ju, jag kör. Ja, men det är för jag vet att du alltid missar. Målet. Det gjorde jag inte nu. Nej, men du brukar alltid missa. Alltid missa. Det där är inte schysst. Nej, tar du den? Vad? Jag säger inget. Nej. Ser du inte skälla på mig? Hallå? Nej, det finns ingenting att skälla på. Det var ju jävligt dåligt, men... Av mig? Det var väl inte så dåligt av mig? Nej. Var det? Passa dig. Det var riktigt... Ja, men passa mig. Nu kan du fokusera mer på bollen än dina jäkla boosts. Varför går du för boost istället för bollen? Varför jag tar boost istället för bollen? Nu, okej, missa inte, Kebbe. Nej! Alltså jag såg inte vad hans mate var. Vad var han? Jag fattar inte vad de gör. Nej, jag... Ja... Oh, vilken snygg räddning jag gjorde och så kom du perfekt. Ariel. Ja, jag ser det, snyggt. Nej, jag missade den. Det är lugnt, jag skjuter in. Var med in. Ja. Nej. Nice. Det är din. Nej, jag flög för lågt. Jag är i mål nu. Ja. Jag hade ingen boost. Det är därför jag behöver boost. Nej, men alltså, jag hade ingen boost och nå upp till den. Kolla en gång. Jag boostade så mycket jag kunde. Han vill inte se. Nej, okej. Har den. Ja, du skjuter tillbaka den ju. Nej, jag passar där. Ja, skjut nu. Ge mig boosten där nere. Du tog båda boosten. Ja, det var inte meningen. Ja, det där är ditt fel. Lyssna nu. Nej. Du passar tillbaka bollen två gånger och jag försöker ta den så inte de tar bollen. För du skjuter hem den från deras planhalva till våran. Du sköt ju hem den hela vägen. Jag försökte bara stoppa bollen. Tar du den? Jag har den. Fan. Det är stressigt här. Nej, jag missade den. Han var på bollen förra. Men det är lugnt, det är inte över då. Nej. Ja, just det. De ledde ju fan med två. Jag glömde tiden. Nej. Skjut. Jag var inte på den. Fan! När ska jag bli Diamond igen då, Kebbe? Nej, men det är inte över än. Diamond. Nej då. Ja, det är lugnt. Jag kommer nog gå ner till Diamond 2 nu igen, tror jag. Du känner att jag är on fire. Ta den. Ja, det var inte bra pass, va? Ja. Nej, han var för. Jag löser det. Fick jag ingen assist för den? Nej. Ska jag ge det eller? Det var jag som sköt hela bollen. Nej, du nuddade inte bollen. Nu alltså, kör vi, kom igen nu. Snor mig mina assister. Vill du få upp den igen eller? Skjut. Nu vill du sluta åka hem med bollen. Jag passar i dig. Det är teamplay. Du åker alltid hem med bollen, alltså det är din move. Det är ditt move. Nice, snyggt. Nej, jag missade den. Japp, så var det. Nej, fan. Vad är det med alla nickar toxic? Wow. Åh, du jagar den! Hur fan! Jag släpper den för den ska rulla in fint. Kolla här, så kör jag iväg. Ja! Är din öppet mål? Nej,
shot on goal. Nej, det var det inte. De var i målet. De var i målet och du säger upp ett mål. Ja, nej. Det är inte samma sak. Det är min boost. Den tar du. Ger du fan i. Alltså, du boostar ju ut din boost för att hämta andra boostar. Du är för pass. Fan boost master. Nej, jag missade den. Åh, snyggt, Kabe. Fett. Kom med här nu. Åh, du räddade nästan den. Nej då. Så, nu har jag gjort två grejer. Jag har gjort två mål dock. Ja, men jag sa mål eller assist. Aha, okej. Okay. Nice. Så ja. Nice. Kom igen nu, YouTube. Nu kör vi bra. Visste du vad du gjorde där? Ja. Det var en fake du gjorde, eller? Nej, jag skulle träffa bollen, men du tog den. Nej, jag gjorde målet. Åh! Ja, så jävla viktig. Viktigt. Och sen blev det mål här då. Ja. Ja då. Nice, Kevin. Jag har fått mina tre mål. Två mål. Ja, tre mål. Nice jobbat. Ja, försöker du få dem McDonald's Gibbsy, skriver jag till dig. Nej, ja, det är lugnt. Ja. Han skriker på närmare Diamond. Han skriker på sin polare nu. För fan, mål, jag kan vinna. Kom tillbaka. Nu kommer han tillbaka. Varsågod. Har du GB? Nej! Kör vi, kom igen! Nytt game, nya möjligheter. Vill du upp till Diamond eller inte? Jag trodde det skulle backa nya mål. Jag lägger in till dig. Ja. Nej, jag trodde han skulle åka på den. Du trodde att hans bil var bollen. Nej. Nej, jag trodde att han skulle åka på den. Jag såg det där. Du trodde han bruna bil var boll. Nej, det trodde jag inte. Jag var dum. Nej. Ja, jag visste det. En mål. Nej. Får de mål på dem med? Vad fan hände ens? Jag var ju i Antarktis. Ja, jag såg det. Alltså, den. Går den i mål eller? Oh! Vilken jäkla räddning det där var. Jag har ingen boost. Fan! Nej, jag kan inte åka in. Jag har ingen boost heller. Ja, det är mål, det är mål, det är mål. Nice. Så ja. Jag hinner inte köra. Ingen boost. Fan! Han står... Få upp den. Nej, jag trodde du också hoppade. Vad fan? Jag hoppade, men... Jag lurar dem. Det var ingen bra lurning. Och såklart missade han den. Var med nu. Är du med? Jag försöker bumpa dem. Ja, jag försöker. Nej, jag sköt upp. Jag har drog en Kebbe. Oh, jäklar. Wow. Alltså, nice, det var Kebbe. Snyggt. Det var snyggt. Ja, det var snyggt. Det var riktigt snyggt. Nice. Den där nedtagningen är dum. Nice. Det är inte över. Nu måste vi få in ett mål. Nej! Va? De forfittade? De forfittade? Jaha, wow, de hette forfeit. Forfight. Jag trodde de forfittade. Nej. Fy fan vad jag blir baitad. Åh, de baitade alla så har de stoppat fel, Kebbe. Alltså, de heter ju så för att de ska tro att de har vunnit för de forfittade. Och så har de stoppat fel. Wow. Nej. Kör nu. Han gör någon jäkla... Ja, men alltså, hur hoppar jag... Det gick jag under dig. Nu hoppar jag för högt istället. Fan, alltså. Han boomar mig. Fan jävla boom.
Är det mål? Åh, jäklar vad högt det blev. Kan du skjuta? Jag boostade. Är det mål? Fy fan vad snyggt. Det är mål. Nice. Det där var snyggt. Kolla den här första finten. Jag är med hem. Ja, jag försöker. Ah, fan, du skiter i bollen. Nej, jag hade ingen. Ta den. Nej, du skiter i bollen för att ta boost. Ja, men jag hade ingen boost alls. Ja, men du har öppet mål. Är det pass till dig? Nej, så snor du den! Va? Du snor. Du sa ju det är pass till mig. Jag vet att det är pass, men jag vill ha målet själv sen. Nej! Det var du för marginalen. Hej. Ja. Vill du ha målet? Jag har öppet mål till dig, bra. Nice! Nej, jag boostade för tidigt. Jag boostade för tidigt. Jag är inne i målet. Nej, jag är inne i målet. Jag åkte in i målet. Jag hade tagit den annars. Du chillade i målet, du. Kolla, jag fastnade. Du fastnade i stolpen. Det var lite kul. Eller? Ja. Det var kul. Det var oh, ja. Gå in på deras mål. Oh. Alltså, what the hell? Vad var det där? Flög du hela vägen? Nej. Ah, ja. Nej, gjorde du det? Där kommer jag ju. Ja, men jag tror inte du gjorde det. Jag tror du ljuger. In there. Nej, jag tror inte det. Då hade du skrikit Ariel, Ariel. Jag är alltid Ariels. En till backflip. Tre backflips. Jag bekämmer bollen till oss som vanligt. Oh! Nej. Oh! Alltså vad hände nu? Det här är ju Kevin Carey. He's back. Ja. Ja, det var riktigt. Du gjorde 5 mål. Det var riktigt bra match. Vi kör en till, Kevin. Det är massa väntetid vi väntar på dig. Ja. Men det var riktigt snygga mål. Nice. Kan du kalla mig nu för Karin? Ja, denna matchen var Carey som fan. Ja, men överlag. Nej, överlag är du inte det. Men denna matchen var dunder, Carey. Jag gjorde ingenting. Oh. Yeah! Nej, åh! Ey, du avbröt mitt mål. Nej. Han hoppade på det. Jag försökte sno det däremot. Du gjorde så att de räddade. Nej. Passa in den nu då. Oh. Jag sitter på en. Han ser det. Nej, jag missar den. Det är jag som gör mål. Nej, han boomar mig. Wow, han boomar mig med. Han boomar oss båda. Hur fan kan man booma 2? Nej, jag vet inte. Jag har aldrig varit med, eller har jag det? Han tar oss båda där. Vad sjukt. Jag hade tagit annars. Var det för att du sprängdes så sprängdes jag med för jag var så nära, eller? Åh. Oh. Och skjuta nu igen. Nej, jag är självmål. Ja, jag skulle försöka blocka skottet. Ja, det är lugnt. Han hade gjort mål annars alltså. Kolla här. Nej, jag stod ju där. Ja, du hade säkert hoppat. Du är sämst på att ta målen med hopp. Ja, eller hur? Jag gör ju hur många räddningar som helst. Fan, YouTube. Jag måste fan bli bättre på Rocket League igen alltså. Gå ut. Jag missar. Jag försöker köra på denna. Ja, kör. En mål. Oh, nice. Snyggt. Nice. Alltså, mitt mål hade varit så snyggt om inte jag kört för fort alltså. Jag räddar den. En mål. Wow. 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 Fan. Det hade du gjort också så. Nej, jag hade låtit dig få den där. Nej, du snor alltid mina mål. Nej, aldrig i livet. YouTube kommentera. Tror ni jag hade låtit han få den där eller hade jag tagit den i ombytta roller? Vad kan vi ta den? Åh. Ska du ta den också eller? Hade jag kunnat så. Är det min kvar? Ja, det är mål, det är mål, det är mål. Ja, jag hinner inte ta den. Fan! Åh, kom igen. Det var riktigt fett mål, Lena.
Sen att kolla så får de sån jävla superskottflyt alltså. Att han får in även den vinkeln. 3-3, kom igen. Sista matchen nu, Youtuben. Har du Kebbe? Oh. Nej. Nej, nej, nej. Nej, nej, dö i mål nu. No. Nej! Nu får du visa vem som är Kebbe Carey och bara lösa mål på 3 sekunder. Hur? Så jävla otur. Det är jag som gör massa misstag med alltså. Oh, wow. Kör nu, Kebbe. Jag kör bakom. Ja. Ja. Nej, GG. All right. Kebbe spelar grymt den här YouTube alltså. Kebbe Carey Deluxus alltså. Bra spelat, Kebbe. Ja. Jag har nog en del kvar för att jag rankar alltså. YouTube, gillar ni när vi kör Rocket League så gilla videon. Vi ska fixa någon turre med framöver. Ja, gör det. Vi ska se spela turre. Oj, kan jag innan. Vänta, leva. Ja, ja, ja. Gilla, prenumerera, ring klockan, allt det där så hörs vi. Japp, det gör vi. Ha det fett. Hej då.